Ja, jag står här med Per Nygårds, SSKs sportchef, och dags för en liten lägesuppdatering med Per. Vi kan ju gå igenom lite grann av vad som har skett sedan senast. Vi har ju bland annat fått in bröderna Ahlström och lite en kommentar kring de två unga herrarna. Ja, de är väl unga, det beror på hur man ser på det, men de är väldigt erfarna trots inte så jättegammal ålder. Jag har spelat elithockey i många år och har en väldigt bra, tycker jag, spelar hockey på ett bra sätt som vi kan utnyttja i det spelet som Janne vill ha. Kanske lite annorlunda, jag ska inte säga, de är omoderna, men de är duktiga på att skapa målchanser även när det är 10 man i zon och luckra upp lite som Sedinerna. Och det är väldigt bra att göra för att inte bara kunna göra mål på spelvärn eller powerplay. De kan faktiskt göra det rätt tjockt med folk för de är väldigt snabba i spellösningar och hitta varandra, lite kvicka passningar bakom ryggen och snabba one-touch-passningar. Och det tror jag absolut kommer gynna vårt anfallsspel. Jag stod här lite tidigare idag och pratade med våra två assisterande tränare, och där är ju en av dem som har tillkommit sen vi pratades vid, senast vi pratades vid, och det är ju Jimmy Blixt från Björklöven. Lite kommentar kring honom och Jim. Det är en ambitiös, kompetent ledare som har haft ett lite förflutet med Janne Karlsson då, och jobbar väldigt bra ihop, har samsyn på ishockey, och vi är självklart även Ante då, som är den ledartrojkan. Men vi tycker att med tanke på den kravbilden som spelarna sett idag, med allt från individuell träning, mer uppföljning på matcher med DVD eller video, analyser och personlig, alltså mer feedback, så är det ju modernt att kunna tillfredsställa spelarna med så många och skickliga ledare som möjligt. Och då tyckte vi att det var en boost för ledarstaben. Det behövs med andra ord lite mer ledarskap i den moderna hockeyn nu, ungefär så. Jag tror absolut. Allting har ju blivit, förr i tiden fanns ju ingen statistik på istider, teckning, allt sånt där. Nu är det ju så enormt mycket statistik och man vill ju veta varför kan inte spela powerplay eller boxplay. Och då måste man ju kunna återge till spelarna den interna kommunikationen. För spelarna idag, vi lever i ett informationssamhälle, de vill ju få information om varför de inte får göra saker, ibland varför de får göra saker och undrar. Och då är det klart att om man är bara ensam och ska svara på allt det som man ska planera träning, prata med media, man är inte med det, så att man måste vara en välfungerande ledarteam. Och vi ska inte glömma bort även Jan Öhman som inte var med då, som är målvaktstränare. Så att idag, för att få ett bra utfall utav det lag du har, så är det viktigt att du har en bra ledarteam. Jo, så är det. Men om vi lämnar ledarteamet då och övergår till spelare, där börjar ju luckorna täppas igen, speciellt på forwardsidan. Vad återstår just nu då på just både center och forwardsidan, eller är det center forward som återstår snarare, eller? Ja, som det ser ut, det är det väl mer center forward back. Sen får vi se vilka vi hittar. Vi har ju exempelvis, kan ju Lövli spela både center och forward, det beror ju på lite grann. Och även en Ahlström brodern har ju en historik att spela center, nu på slutet han spelar forward. Så att det kan bero på skada, det kan bero på olika, men det är klart att vi letar efter ett par renodlade centrar. Det gör vi. Men det har ju surrats rätt så friskt om ett par spelare, och om vi kan få lite kommentar på var och en utav dem, i alla fall ett par stycken utav dem. Och vi börjar med den kanske mest uppenbara, och det är ju Robban, Robert Karlsson. Kommentar där kring Robban? Ja, som spelare är det ju ett kraftpaket som är otroligt väl fysiskt förberedd, och en spelare som jag tror från första tycker är rätt jobbig att möta. Tuff, hård. Arbetsam och smärtsam till och med kanske att möta. Och sen har vi ju en spelare då som absolut inte tillhörde vår trupp förra säsongen, men däremot så tillhörde han Djurgården, eller var med Djurgården i alla fall den sista delen. Jens Jakobs. Ja, det är ju kanske en mer renodlad poänggörare och kanske mer poäng- och målgörare. Han har en bra touch, bra snabbt skott, bra powerplay-spelare. Har tidigare historiskt sett gjort mycket poäng i Allsvenskan. Var väldigt bra Djurgården i kvalserien. Och drar ytterligare en då, Mattias Bäck. Har det pratats rätt så friskt om på sista tiden? Ja, tycker jag. Det jag såg var en jättebra säsong. Mora, väldigt snabb spelare, bra.
kanske om man säger Bröd Nahlströms är ju skickliga i zon tycker jag. De är ju så bra även genom mittzon, men Bäck har ju ytterligare en växt genom mittzon. Han är väldigt snabb i, så att säga, i en transition game spelvändningar där går undan, och jag tycker att han förra säsongen fick upp en bättre vision, han hittade bättre lösningar fast det gick fort. Och sen en spelare som nästan låter som en vilda västern karaktär, James Sixsmith. Det är ett namn som dök upp, jag tror var förra veckan i surret. Ja, det är många namn som dyker upp, det är många spelare som fortfarande inte har kontrakt, men det är en liten spelare som har spelat i Norge, spelar i Lørenskog, har varit och tittat några gånger tidigare, och han är en väldigt snabb spelare, spelar både center och forward och förmåga att leverera poäng i norska ligan, både genom ett rätt bra passningsspel och att han är rätt tuff på att driva puckarna mot mål och vara där inne och slå in på returerna. Och nu har jag då ramlat 4-5 namn. Det blir inte riktigt så kanske att alla de här är aktuella för SSK, men skulle kunna bekräfta eller dementera att det här är i alla fall namn som har diskuterats? Absolut, vi diskuterar de här namnen ihop med säkert 50-100 andra namn, men det är klart att alla spelare där var väl svenska spelare förutom Sixsmith, men som har spelat i norska ligan, men det är ju massvis med kanadensiska namn som också diskuteras och europeer i övrigt. Så att, men det är klart att spelare som man kanske har en mer visuell uppfattning om som finns på marknaden kanske man har lite säkrare känsla på. Jag ska inte säga att andra spelare som vi tittar på att vi inte är säkra på att ta in, men det är klart att en sån som Jens Jakobs eller Robban Karlsson har ju en mångårig erfarenhet av att spela i Allsvenskan i elitkedjan, så att där vet man oftast vilken nivå de har år efter år. Ja, Bäck har ju också spelat länge i Allsvenskan, men Sixsmith är ju lite annorlunda för han har inte spelat i Sverige än. Och till backsidan då, där har det ju inte förändrats någonting sen vi tog vår senaste lilla lägerstatus, och där sa vi väl att det som behövs nu det är en powerplayback och en lite av en fältherre. Hur ser det ut där idag? Ja, vi får se vad som finns att få in, men vi jobbar ju på att få in två så bra backar som möjligt. Sen diskuterar vi internt inom ledargruppen lite grann med vilka spelare vi har. Och det kan ju också vara så att i powerplay att vi spelar med en på toppen som vi gjorde lite i år och har fyra forwards inne. Då kanske det finns möjlighet för en del kreativa forwards att få en pointplats eller en off-pointplats. Så då kanske vi bara har en på toppen, och då kanske vi ser lite annorlunda på det där beroende på lite grann hur vi värderar de som vi har i truppen redan. Vi vet ju att sådana som Löv, Press, Aspekvist, absolut. Lidström spelar powerplay tidigare i klubbar i Allsvenskan och i elitserien lite grann. Så att det är inte omöjligt att de kommer få spela powerplay. Just det. Och samma sak där då. Där är det ett par namn som det har surrats om. Och ett som dök upp för ett par veckor sedan tror jag det var. Det är Matt Småby. Ja, jag vet inte vad han dök upp ifrån. Det är inget namn som mer än har tydligen varit i pressen. För jag vet inte vad han har för varken agent eller... Det är ingenting som jag har någon vetskap om som säger rent i professionen. Utan det är ett namn som du kom med. Men... Ja. Nej, jag vet. Jag tror att det där är så kallad planterat rykte. Det var någon som sa att han hade bott på Skogsöd. Och vem vet, han kanske har moster eller kusin här. Men Latikainen. Ja, det är ju också ett namn som jag diskuterar lite grann med agenten, för att han har ju en historik här, men jag tror att han kommer spela kvar i Finland, tror jag. Okej. Okay. Hur ser det ut annars på backsidan? Känns det att vi är nära något, eller? Jag hoppas att vi närmar oss någonting, både en och kanske, förhoppningsvis en i alla fall rätt snart, och ja, kanske två här inom överskådlig framtid. Bra. Det vore skönt. Det vore skönt, ja. Och från J20-spelare som nu då går in på sin första seniorår, finns det någon spelare från SSKs J20-trupp som man diskuterar sommarkontrakt med och liknande? Vi har diskuterat lite grann i de termerna, men vi hoppas att vi får in ett så många spelare nu själva. Då. Det finns en del spelare i J20, absolut. Ett par backar där som jag tycker är bra som kan vara med. Men just nu så har vi valt att behålla dem med Daniel. I den truppen att träna med dem, men absolut tror jag att de kommer kunna vara med under nästa säsong och med att träna och visa upp sina kvaliteter i gruppen. Och jag tror att vi har en eller två där som säkerligen kommer kunna spela med A-laget inom 1-2 år. Det tror jag.
Underbart. Du, då tackar vi för den här veckans lilla läges status. Så får vi se om det dröjer en eller två veckor till nästa gång vi har anledning till att återkomma. Ja, nästa torsdag Kristi hemifärd, så det är tveksamt. Klämmer vi in på klämdagen. Vi tackar för idag. Tack, hej.